Ellen Algurin är klar för kvartsfinal i den andra Rising Star Tour-tävlingen i Sverige. Gjorde comeback då i Solna förra veckan med en kvartsfinal. Hur var det att vara tillbaka efter skada till början med? Jo, men det är helt fantastiskt. Det är jättekul att spela tennis, känner man ju verkligen. När man inte har spelat på så länge så njuter man bara av att få spela. Så. Din senaste tävling var i juli förra året och sen då skadad. När och hur länge har du kunnat gå för fullt mer eller mindre? Jag började spela tennis i mitten av december. Och då spelade jag lite grann sådär. Sen så hade jag vila mellan jul och nyår och sådär. Sen så i år har jag spelat i stort sett varje dag. Eller det har gått typ kanske 2 veckor som jag inte har spelat. Sen har jag kört mycket fysträning. I Stockholm också, så att det har varit tennis och fys då på dagarna. När du klev in på banan i Solna och så fick känna att du fick vinna matcher, vad kände du? Jo, men alltså jag tyckte det var jättekul att bara få spela liksom så här. Sen var det ju liksom, det är ju stor skillnad att spela match och spela träning, och jag har ju spelat jätte mycket match på träningarna och så här, men det är ju skillnad, och även om första matchen så var den inte sådär jättejämn, men även om jag, ja, så hade jag såhär världens träning sedan efter, det var väl plötsligt. Det blir en viss anspänning ändå. Ja, men utan att man tänker på det så blir det ju det. Det blir väl, men så är det ju för alla, tänker jag. Så det. Men nu känns det, alltså ju den här första 2 matcherna i Solna spelade jag inte sådär jättebra, även om jag vann dem. Sen så, den matchen som jag förlorade var faktiskt den bästa i Solna ändå. Det var en riktigt bra match och jag förlorade tyvärr med matchboll och sådär, men ja, det behöver jag kanske inte gå in så mycket på, men den här veckan har det gått bättre än så länge. Är du förvånad att spelet ändå sitter så bra som det gör? Nej, jag känner mig bra. Tycker jag att det som skiljer nu jämfört med innan, alltså så här, det är att jag har ingen, alltså jag har inte riktigt samma blick på tennisen längre. Eller alltså jag har samma blick på tennisen, men jag tycker att det är riktigt roligt nu. För att jag har verkligen fått känna på hur det är att inte kunna. Och längtat. Ja, så att de första månaderna. Jag grät ju på kvällen. Alltså jag var ju verkligen så här helt nere. Men sen så blev det bättre och jag. Ja. Mm. Sen så liksom accepterade jag hur situationen var. Och försökte att bara se det positivt. Och solen går ju faktiskt upp även om man inte spelar tennis. Så då får man bara försöka att acceptera det. Känns det någonting av skadan eller någonting du är rädd för, eller mer att det är ovant att spela match och man kanske blir sliten på ett annat sätt än så länge? Nej, det är väl att man kanske blir lite sliten, men jag har bra fysträning nu och så här. Sen är det klart att jag har inte kommit till den nivån som jag vill vara på, men det gör man ju efterhand och så där, så att jag tränar på och spelar nu förhoppningsvis många matcher och sådär. Och tränar och ja. Vi säger välkommen tillbaka. Tack.